Vi ska med hjälp av falska identiteter infiltrera dem som rekryterar till terrororganisationen IS. Ja, i det här fallet då så har jag utgett mig för att vara en ung man från Göteborg med sympatier för den globala jihadismen och sympatier för Islamiska staten. Det leder till ett hemligt uppdrag i Sverige och ett svårt dilemma. Och då får jag länken då till den här mannen. What can I do for you, akhi? Striderna för att trycka tillbaks terrororganisationen IS anses öka risken för terrorattentat, bland annat i Sverige, om IS-krigare väljer att återvända till sina hemländer. Och frågan är vad nästa attentat kan ske. Det sysselsätter underrättelsetjänster världen över. I kvällens program kommer vi granska IS kommunikation i sociala medier och med hjälp av falska identiteter undersöka rekryteringen av jihadister som är beredda att begå terrorattentat och slåss för det så kallade kalifatet. Vi är i Israel för att träffa några av världens främsta experter på hur terrororganisationen IS använder sociala medier för att rekrytera jihadister. Kanske kan vi få svar på vilka vi egentligen har stött på i vår granskning. Bland annat en man som säger sig arbeta för IS och vill ha hjälp med att identifiera terrormål i Sverige. She seems real. If she is real, the guy from ISIS is real. Vi vet att den jihadistiska miljön den frodas i förorterna till några av våra större städer. Och, både Angered och Lövgärdet är en sådan stadsdel. Men det är ändå fortfarande ett extremt fåtal individer. Alltså de flesta människor som bor och lever här ute, de går till jobbet på morgonen och sen så kollar de sina tv-program eller på kvällen. Det är ganska viktigt att ha med sig det, tror jag. Och sen är det ett fåtal som vi då har problem med, som framförallt de rättsvårdande myndigheterna behöver följa då. Ungefär 300 jihadister har rest från Sverige för att ansluta sig till terrorgrupper som IS i Syrien och Irak de senaste 4 åren, enligt Säpos uppskattningar. 140 har kommit tillbaka. Framförallt då är det ju de som radikaliseras här på hemmaplan och som eventuellt då, som säkerhetspolisen måste hålla koll på, som får någon förmåga och vilja att utföra någonting här hemma då. Så det är ju någonting som är viktigt att försöka förebygga detta. Vi pratar med ungdomar här i området som bekräftar bilden av att det har pågått en rekrytering till kriget i Syrien och Irak för att hjälpa IS. Nu när jag pratade med de här ungdomarna, och det var en kille som hade egna erfarenheter ju, att någon försökte dra in honom i någon slags IS-propaganda. Är det något som du känner igen? Ja, jag tror han ger uttryck för hur många ungdomar känner i flera förorter runt om i landet. Att när vi ställer de här frågorna till ungdomar så känner du någon som har rest till IS? Ja. Känner du någon som har dött där nere? Ja. Men verkar det trovärdigt det han sa? Absolut. De lockar ungdomar med hjälp av fotbollsturneringar och simning, berättar en ung kille. De visar också IS-propaganda, bland annat på YouTube. Vi vill undersöka hur rekryteringen går till och vilken kontroll säkerhetspolisen har. ها نحن اليوم على الأرض وعلى الإنترنت نتمدد ولله الحمد. Idag finns mängder av öppen IS-propaganda på nätet. Men propagandakriget har pågått länge. Explosionen inträffade mitt i rusningstid i centrala Paris och 7 personer dog.
Och det var i samband med fredagsbönen här i en muslimsk bönelokal på Söder i Stockholm idag som representanter för organisationen GIA delade ut det senaste numret av sin tidning i vilken de påtog sig ansvaret för bombattentatet i Paris tunnelbana. I Sverige växer de första jihadistiska nätverken fram i början på 90-talet. Filmen som ska locka nya volontärer till organisationen visar militanta islamister och Svenska islamister lockas till Al-Qaidas träningsläger i Afghanistan. med heliga verser från Koranen och hetska tal från bin Laden själv. I videoaffärer i Pakistan går att köpa CD-skivor som fungerar som en slags rekryteringsfilm. Vi ser samma typ av propaganda idag, men med dagens modernare teknik. This message I deliver to you, the people of America. I deliver this message to you. Samtidigt har en annan del av kommunikationen gått över till internets slutna rum. And we will defeat you bi'idhnillahi ta'ala. Takbir! Terrororganisationer som IS använder allt oftare vanliga krypteringsprogram för att skydda sin kommunikation. Det blev en nattsvart fredag i Frankrikes huvudstad. Uppgifterna uppdateras fortfarande, men mycket tydligt. Frankrike i november förra året. 130 personer dödas och över 350 skadas i terrordåden i Paris. De planerades bland annat med hjälp av krypterade chattar som Viber, Telegram och WhatsApp. Det är ett stort problem för säkerhetstjänster världen över, som svenska Säpo. Då ska du få visa mig. Journalisten och författare Magnus Sandelin har länge granskat jihadismen i Sverige och dess kopplingar till andra länder. Han anlitas ofta som expert. I somras sökte han kontakt med jihadister i sociala medier där han utgav sig för att vara en svensk radikaliserad muslim intresserad av att hjälpa IS med propaganda eller på annat sätt. Han fick snart kontakt med en kvinna på Facebook som enligt egen uppgift befinner sig i Irak. Och ganska snart så uppmanar hon mig att skaffa ett konto på Telegram istället, den här krypterade appen. Telegram är... Ja, det är en meddelande app kan man säga. Man chattar med varandra och den är känd för sin starka kryptering. Efter några veckor fortsätter diskussionen på Telegram. Där förklarar den irakiska kvinnan att hon arbetar för IS. Och jag frågade henne, finns det någonting man kan göra om man är i Sverige via internet så att säga? Propaganda och annat. Då så skrev hon att jag ska sätta dig i kontakt med en annan person. Kvinnan tar kontakt med en man som arbetar med att rekrytera personer utanför det så kallade kalifatet. Jag antar att han litar på mig eftersom han har fått den här meddelandet då från den här kvinnan att jag är okej. Och jag började chatta med den här mannen då. Det dröjer inte länge förrän mannen som utger sig vara från IS kommer med ett konkret förslag på hur vår svenska jihadist kan hjälpa till. Han skickar en bild från ett kartprogram. Han vill att Magnus Sandelin märker ut platser på kartan. Man ska skriva in koordinater. Och så får man fram en satellitbild på den platsen. Och han skickar då ett exempel och över en bild på Fallujah då, i Irak. Jag frågar honom, vilken typ av platser menar du och var?
Mannen, som utger sig vara från IS, vill alltså att den svenska jihadisten pekar ut platser i Sverige där det finns många otrogna. De som inte lever renlärigt enligt IS. För Magnus Sandelin blir det ett problem att fortsätta dialogen eftersom han inte vill ta risken att peka ut några sådana platser. Han avbryter kontakten. Istället vänder han sig till den svenska säkerhetspolisen med informationen. Ja, jag kände att det var min skyldighet att sitter jag på information om att någon eller några i Irak sitter och funderar på att attackera Sverige eller samla in information om platser man kan attackera i Sverige. Då vill inte jag hemlighålla det för mig själv, utan då tycker jag att Säpo ska känna till detta. Säpo visar intresse för uppgifterna men vill inte säga hur allvarligt man ser på dem eller hur man går vidare med dem. Nu har det gått nästan 2 månader. Vilka var han hade kontakt med? Går det att ta reda på mer om vilka som ligger bakom? Vi kan pröva. Jag kan skriva hej till honom, salam aleikum. Och så kan vi se om han tar upp tråden. Och så ange något skäl att det har dröjt? Ja, jag kan ju se om han svarar först. Jag skriver salam aleikum och så får vi se om han svarar och sen kan jag svara igen. Tänker jag. Ja. Vi ska återkomma till hur det går för reporterns försök att få kontakt igen. Men nyligen så lyckades kanadensiska journalister med hjälp av påhittade identiteter få en inblick i hur rekryteringen till IS går till i praktiken. I ett första steg så fick de jihadisternas förtroende och kunde fortsätta infiltrera dem. Och spåren visade sig leda hit till Sverige och en känd jihadist. I took the name Asma bint Abu Bakr. There's a quote from the Quran which says that birds are being held up because of Allah. On my profile, I have general Islamic content. I'm trying to convey the persona of somebody who is supportive of the Islamic State. The second is show interest. Show real interest in becoming a Muslim, an active Muslim, a committed Muslim. So I have 3 followers. The first one is Safia. She does post a lot of things that are pro-ISIS. It's definitely a message of you're not alone. There are other people who are doing it. It's your duty as a Muslim to go to the Islamic State and partake in jihad. One of my contacts on Facebook essentially said that if you cannot move to the caliphate, then you should kill non-believers. So this is my contact in Raqqa. Her pen name is Hamza. She says that she's a Swedish woman who's made hajira, which is she's moved with her family to the Islamic State. Raqqa is a city in Syria. It's the ISIS de facto capital. She took a picture of her cat. And then afterwards she's posted pictures of her daughter at school. Smoothie bars in Raqqa. A recurring theme in a lot of these posts are being free to pray and being free to be Muslim. How did I make contact with Hamza? I followed her and then asked her to follow me back.
Hang on, I've got a new message. She sent me a link to something, an archive of basically a PDF on how to get in and out of Syria. You drive to Sanlurfa, and there's the border, and there's basically a highway straight to Raqqa. Once you have several good indicators that you get positive answers, and they really move from asking you questions to tell you things, this would be a very good indication for capability to move to the third. And the third is the operation. You can take one of two possible directions. One, you can become a jihadist, or you can become a jihadi bright. So you have to figure out which direction you want. I will probably have to figure out as I go, and probably have to vibe off what the feelings that they're giving me about what kind of person they're looking for. I tell her that I want to travel alone. She corrects me. She says, I really recommend that you find others to travel with or marry someone who is coming with you. I told her that my friends and I are going to holidays in Istanbul at the end of the month. I'm traveling on my Australian passport, and I thought I would tell them that I'm going sightseeing and leave them when I get to Turkey. Two weeks ago, there was a MI6/CIA operation that took down a lot of Twitter accounts that were associated and pro-ISIS. At the same time, they're restarting their accounts under different identities, but they're also warning each other how not to get picked up by intelligence. This is a social media war. Once Khamsa wanted to tell Sarah, Asma, all the details of how to get to Turkey and then from there into Syria, that's when she decides, let's get off Twitter. These ISIS people are very experienced. They know the do's and don'ts and how to conceal information. They're very social media savvy, cyber savvy. So she said, let's get off Twitter and let's move to Kik and Wicker, which are encrypted texting sites. She doesn't want to give her details away, and she might be concerned that people are collecting her information and what she's saying. She calls me sister. She asks how I am. She tells me that she wants to take care of me. She doesn't want to pressure me into doing things that I don't want to do. And she's very genuine. Everything will be fine, inshallah. Of course, I told her I have nursing training. You can work in the hospital, and if you want a good husband, inshallah, my husband can find one.
Salam alaikum, ukhti Fela. I have some news for you. Oh my God. Sarah får beskedet att det finns en svensk IS-jihadist som är intresserad av att ta henne som sin andra fru. He's 28 and I think, or 27. He's Swedish, tall and blonde. So please think about it and tell me if you are interested, inshallah. He is very kind and I feel so safe with him. I promise he is also funny. Den svenska kvinnan som kallar sig Hamza på nätet skickar det här fotot av mannen som nu vill ha en andra fru. Det är den svenska jihadisten Mikael Skråmo, också känd under sitt alias Abu Ibrahim. The first time that she sent me the picture of Abu Ibrahim, it's definitely a shock. This person is real and this person exists. She's marrying me off to a real person. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Det här är en liten påminnelse till den som älskar Allah subhanahu wa ta'ala. Till den som vill att Allah subhanahu wa ta'ala ska vara nöjd med han. Mikael Skråmo är född och uppvuxen i Göteborg. För 2 år sedan tog han sig till Syrien för att ansluta sig till IS och bosätta sig i terrororganisationens huvudstad, Raqqa. Vet du inte att det är den snabbaste vägen till Jannah? Därifrån bedriver han propaganda för att locka fler svenska jihadister till IS. Han har också beskrivit hur han har deltagit i strider där han har slagits för IS. Det är alltså honom som den australiska Sarah nu erbjuds att gifta sig med. Jag vill att du ska vara här med mig. Wallah, jag vill att vi ska umgås i Jannah. Wallah. We can try to vibe, inshallah. Maybe Skype works good too if I go to the cafe. Even if you agree to meet him, it's not an agreement to marry. Just know that, ukhti. Don't feel stressed, but I will tell him you will think about it, inshallah. Hello? Salam alaikum. Salam alaikum, sister. MashaAllah. Can you hear me now? Yeah, I can hear you really well. How are you? Good. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So, how are you? I've been so busy. I understand that. I noticed and I was, where is she? I wanted to ask you, well, what's he like? What's he like? Yeah. Nice. The story. Subhanallah. His personality. Yes, many. He's positive, glad, sometimes serious, and likes to be in silence for a while, reading Quran, and he's not aggressive. That's good to hear. That's very good to hear. holy shit. Suddenly the person who you've been speaking to through text messages and through the internet, they suddenly have a voice and they suddenly become a person. I've never felt worried, you understand? Yeah, of course, but, you know, we have to be careful. Yes, it is. Yeah, subhanAllah. Especially for us sisters. And if a man is wrong, it can be a disaster for the woman. Yeah. It's worse than he's a bad woman. It's easier for the man. He says, yeah, salam alaikum, go. Yeah. But if a man is bad, and it can be very hard. I'm a bit nervous about it, but, you know, if you tell me he's a good person, then you haven't said anything that wasn't right. I have no reason not to trust you. Aha, yeah. No,
No, subhanAllah, because sisters for me are more important than brothers in that way. Because we can get hurt. Yeah. We can get hurt, subhanAllah. They wouldn't recommend him for anyone if I knew he was bad. And so I'd be his second wife? Yeah. Yeah. You said you like kids. I love children. How many children does he have? No, Allah Akbar. He has 5. Wow. You are, wow, sure. Yeah, I say the same. So we'll be busy. Oh, yeah. MashaAllah. He asked me about you, and I said, you like children, and then he said, he smiled, and he said, that's good. So what do you say? Do you want to have a meeting with him so you can talk to him? And as I said to you, he speaks English very well, and he's very curious about it. What does he want to know? I think he just in the moment, he just want to maybe talk to you and see you. And he's a little bit shy too. I can't hear you, sister. How tall are you? How tall am I? How tall are you? I'm 172 centimeters. It's more than me. But you still are for the 22 of May? Yes, my flight is still on the 22nd of May, and it feels like it's coming close. Okay, yeah, it is. The time is running out now. And maybe we don't talk about that over here. You write on Vicar instead of the date and so on. Yeah, of course. We don't know who is with us now. Yes, you're right. When we come to that point, we have to inform the right people about you. Then take your word. Of course. I feel that I am a lot of the times manipulating her, and it's not a comfortable feeling. It's difficult to continue to lie to this woman because she does seem like she's genuine. She's doing something for an organization that's terrible. I can't explain it. I trust you. If you tell me that he's a good person, then you know what? I do want to meet with him on Skype. You want to have a meeting? Yes, if you can. Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. I feel so nervous too. I'm very nervous. It's like everything's changing, but it feels alright. SubhanAllah is meaning in everything, and I pray to Allah that everything will go. I believe everything will go well too. Can you tell me a little bit more about him? What does he do now? No, he's in the internet cafe here. Ah, okay. He doesn't hear me. I'm outside alone with my kids. Uh-huh. Can you put him on? Can I talk to him? I was thinking about it. Maybe we talk now instead of Skype. But if you're going to get married before, I think you have to do a meeting over Skype. So, I don't know the rulings over that. Okay. Here it comes. Did you even look at right? Salam alaikum. How are you? I'm fine, how are you? I'm well. I'm very well. I'm nervous. How's everything? I'm at school. I'm studying at university, and I'm worried. It's difficult, but I think I'm doing the right decision. It's hard to hear you. Här bryts samtalet med Skråmo och det ska dröja flera dagar innan det kanadensiska teamet
hör från honom igen. Mikael Skråmo är uppvuxen i Bergsjön i Göteborg. Så sent som för drygt 10 år sedan var han en helt vanlig kille. Han gillade hiphop och uppträdde bland annat på en skolavslutning. Han stod och jonglerade på stan för att tjäna lite extra pengar. Han studerade till kock. Hans dåvarande klasskamrater märkte ingenting av att han skulle vara religiös. Men efter en resa till Egypten förändrades han. Jag vill bara säga Vad heter du? Den här Mikael heter jag. Du är muslim? Ja. Vad heter det? Den här skräcken som finns i Schweiz mot minareter. Och sen såg man vissa folk, de trodde att minareten representerar någon maktsymbol i islam. Och det har liksom, den här skräcken bildar på okunskap i islam. Att vi inte kan tillräckligt mycket. Vad vill du säga? Under ett par år besökte Mikael Skråmo flera muslimska församlingar med olika inriktning i Göteborg. Men till slut fastnade han för den mycket strikta salafistiska tolkningen. Han blev en flitig föreläsare i stadens radikala grupper och på internet. Du kan inte finna sådana människor som tror på Allah och den yttersta dagen, yani domedagen, som söker vänskap med dem som trotsar Allah och hans sändebud. År 2014 reste Mikael Skråmo och hans fru med sina 4 barn till den så kallade Islamiska staten i Syrien. Från terrororganisationens huvudstad Raqqa producerar han nu filmer och inlägg för att locka fler från Sverige att ansluta. I den här lilla påminnelsen vill jag dela med mig om receptet hur en person uppnår toppen av iman. Han har hyllat Islamiska statens terrorattentat i Paris, Belgien och Egypten. Han har även uppmanat människor att begå attentat i Sverige. This is a text Michael Skråmo published on his Facebook page 1 year ago. He writes that you should go out and kill people in Sweden. A beautiful revenge for the Muslims who has been slaughtered. It's scary because he really thinks like this. Magnus Sandelin medverkar här som expert i den kanadensiska dokumentären. Han har länge följt Mikael Skråmo via sociala medier och har också haft direkt kontakt med honom. He writes that I should stop to make research about him. I don't like that you put yourself into my life. If you continue, I will put myself into your life. And when it comes from a person like Michael Skråmo, ISIS member, it's a threat. He writes it 4 times. 4 times. Det kanadensiska teamet skickar den här bilden av den australiska bruden till Mikael Skråmo. Kvinnan finns inte på riktigt. Bilden är framställd med hjälp av Photoshop. De gjorde så för att Mikael Skråmo och Hamza inte skulle kunna spåra medarbetaren bakom den påhittade identiteten. Hello? Hello? Salam alaikum. I'm fine, inshallah. How are you? If I speak like this, can you hear me good? Yes, I can hear you very well. You don't know any imams or anything in Australia, huh? I like I said when I sent you the text message, I don't know which ones I can trust and which ones I can't. You understand, right? What area are you in, or city? I'm in Sydney. I will check if I meet someone from Australia. I will check with him, inshallah. Alhamdulillah.
I don't know why they do it, but they don't let people get married at the borders. Before they used to do it, but now they want to make sure that everybody who comes in and he knows the religion. So what do we do? If we find a way, because your trip is soon, subhanAllah. Yeah. If you don't find a way, you have to tell them that you're married. Okay. So they can get you. Inshallah. There's a city called Urfa. Basically, you just go to that city and they will pick you up, and you will be with the women, all the women. Uh-huh. They help you. So you don't have to think about anything. Inshallah. Oh, okay. It's just a procedure that you have to get the Turkish number and send it to me when you're in Turkey. Okay. So I can give it to them and they'll contact you. I understand. It's very, very simple. It's very simple. Okay. Like I said, like I wrote that you have to take your precaution. Of course. Even if it means you travel without the hijab, and if they were to look in your bag, they won't find any, weird things. Yeah. You're so right. You even put like music in your MP3 and. Yeah. It's so smart. Even buy cigarettes and put them in your pockets. If they were to check, That's really smart. I didn't think about that. Thank you. Is that what you did when you went over? Everybody does that. Everybody does that. Okay. Especially brothers. Yeah. Security police, if they have their eyes on someone, it's often the brothers, it's not the sisters. Deeply grosses me out to say it, but you have to use your voice to seduce him and make him think that he is amazing and wonderful and he's perfect and everything that he says is amazing and everything that he says is genius to feed his ego. And I'm sorry for asking again. I just really, really, really want to make sure that I'm not bothering anybody by coming and that everything will be fine. You're not bothering anybody, Will we all live together? No. We'll get you an apartment. Okay. It's very important it's very, very, very important for you to know that for you to make this journey and be able to come here, it's a very big gift from Allah. And don't be worried. I'm trying. But it's not easy, but I hope inshallah everything will turn out fine. We can only pray. It's very close. It is. I have butterflies in my stomach. Just picture yourself going on a vacation with your friends, and when you're in Turkey and you buy the SIM card, you switch phones. It sounds so easy. Right? I'm just going on a holiday and never coming back. How can I get the most information out of him? And by ignoring who you are and kind of putting yourself in that character, it makes it a lot easier to overcome that feeling of, this is not somebody who I want to talk to, ever. What are your worries about this trip? Which worry? I'm worried about everything. Firstly, I'm worried that I won't be able to leave the country because someone would have found out, or else the police will stop me and then I'll never be able to make it. And I'm scared that, in Turkey they'll stop me and send me back and then I'll be in prison,
Am I worried about enough things? Don't worry about the border. But, your friends, you're traveling with friends to Turkey or what? Or alone? My friends are going on holidays, but they don't know either. They're Christian. But then I'm going to leave them. Don't tell anyone. I haven't told anyone. If you want to tell somebody, you tell them when you're here, inshallah. Yeah. So tell me I really want to know what brought you to Allah. It's a very long story. So tell me the short version, the trailer version. Somebody told me about Islam and said it was like the religion of truth and it's from God and this and I'm a very open person. Mm-hmm. I'm not closed. I'm very open and I like to evaluate things on my own and. That's very beautiful. Like I thought I believed in Allah, but as soon as the real belief, the iman came into my heart that I'm gonna stand in front of Allah. I have to, and that brings to action, and that's the difference between when you have faith, it leads you to act upon that faith. Wow. It's a long story. It's a complicated story. That's so beautiful to hear. You'd like to have a lot of children, or? Of course. I think motherhood is one of the most beautiful things that a woman can do, to give life to children and to be surrounded by children. It's good that you love children. It is. If you have any questions, you can just tell me on the people. Okay, I will. Okay. That makes me feel a lot better. I will see you soon then, inshallah. Inshallah. Okay. Yalla, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bye. Mikael Skråmo och den svenska rekryteraren Hamza väntar nu på att Sarah ska komma till gränsen mellan Turkiet och Syrien. Men hon åker aldrig. Teamet avbryter operationen och den påhittade Sarah från Australien försvinner från nätet. Mikael Skråmo vill vara anonym, informerar han redaktionen via ett textmeddelande. Vi försöker sedan nå honom genom flera kanaler men får aldrig något svar. Den svenska kvinnan som kallar sig Hamza är hemma i Sverige igen, i Göteborg. Vi kontaktar henne för att höra vad hon säger om uppgifterna att hon försökt värva en andra hustru till jihadisten Mikael Skråmo. Men om du tittar på det så kommer du förstå vad det handlar om. Och, Hon förklarar att hon flytt Syrien på grund av kriget. Men hon beskriver fortfarande livet under IS styre i Raqqa som bra och fritt för alla utom kriminella. Hon avvisar bilden av sig själv som manipulativ och professionell rekryterare. Det var ingen rekrytering. Sarah hade själv bestämt sig för att resa till Syrien. Hon vill inte låta sig intervjuas och hänvisar till familjens säkerhet. Där lämnar vi den kanadensiska granskningen. Vi ska tillbaka till de kontakter som journalisten Magnus Sandelin hade där han uppmanades att peka ut terrormål i Sverige av en man som sa sig tillhöra IS. Men vem är det egentligen vi haft kontakt med? Vi bestämmer oss för att ge nytt liv åt vår falska nätidentitet. Mannen som utger sig vara från IS har gett honom i uppdrag att peka ut platser i Sverige på en karta. Platser där det finns många otrogna
och där IS skulle kunna göra någon form av attentat. Magnus Sandelin har gjort ett försök att återuppta kontakten. Nu väntar han på svar. Ja, nu har han svarat här. Så jag svarar här att jag har haft lite problem med min familj och därför har varit tyst i ett par månader. För att få veta mer så skriver han också att han är orolig för alla spioner och undrar hur han ska veta att IS-mannen är den han utger sig för att vara. Svaret blir inte vad han väntar sig. Yes, أخي. الله المستعان. What can I do for you, أخي? Mannen som utger sig vara från IS skickar nu ljudfiler på dålig engelska. Yes, أخي. There is a lot of spies. الله المستعان, أخي. If you know any brother of Dawla, take him to tell me. And I will know, he will know who am I. Magnus Sandelin frågar i vilken stad mannen befinner sig och om han har något alias. Han svarar med ett textmeddelande. Låt vilken broder som helst tala med mig så kan jag berätta för honom. Det är det sista meddelandet. وإن شاء الله سنريكم طرقا أخرى يستخدمها الأعداء لتتبع الأشخاص ونظرا للتقنيات الحربية الحديثة. Är det verkligen riktiga jihadister från IS som ligger bakom? Eller kan det tvärtom vara en säkerhetstjänst som fiskar efter jihadister? Säpo vill inte kommentera, så vi vänder oss åt ett annat håll. Vi beger oss till Tel Aviv. Israel anses i underrättelsevärlden ligga långt fram när det gäller kunskap om IS. Förutom landets säkerhetstjänst finns en rad företag och institut som arbetar aktivt med att ta sig in i hemliga chattforum på nätet för att avslöja rekrytering och planer på attentat. Vi besöker International Institute for Counterterrorism i Herzliya utanför Tel Aviv, som anses höra till de världsledande i terrorforskning. I suppose that yes, because in any case our counterterrorism efforts in Israel are higher than in most of the countries in the world. Specifically in the cyber world, which Israel is advanced comparing with many other countries. We understand the problem, we understand what we need to do, and in Israel we're also doing. Vi träffar två av institutets forskare. De vill inte synas med sina ansikten av säkerhetsskäl. En av forskarna har en bakgrund som överstelöjtnant i armén, där han arbetade med underrättelsetjänsten. De arbetar praktiskt med att följa och infiltrera terrorgrupper som IS i sociala medier. Bland annat i appar som Telegram. De har också i uppdrag att förse säkerhetstjänsten med råd och för också ibland uppgifter om hot vidare. Det är som en katt- och råttalek, förklarar de. Man måste hinna ta sig in i de slutna grupperna innan de avslutas. En app som Telegram har definitivt blivit ett viktigt verktyg för jihadisterna, säger de. So Telegram is an important tool for the jihadists. För drygt ett halvår sedan hade IS fler än 700 konton på Telegram. Och de öppnar 5 nya konton varje dag, enligt forskarna här. They started with the social networks, and nowadays we are talking big time about the darknet. So this is a kind of trend that is progressing, and so it's much more difficult to penetrate and to know what is going on.
Sometimes you know that something is going on, but you don't know the content. Sometimes you know also the content, but you need to do much more efforts in order to be in the same place that you have been a few years ago. So it has generally become harder to keep track on the communication and planning. Of course. Vi ska nu fråga forskarna på ICT om de kan säga något om Magnus Sandelins kontakter som uppmanade honom att peka ut terrormål i Sverige. I created an account on Facebook. Är det verkligen IS han haft kontakt med? But does it look genuine so far? Or It's look familiar, it's not something strange. We have this experience. You can use the mouse there if you want. If you know any brother of Dawla, take him to tell me, and I will he will know who am I. So what's the possibility that it is real, that it is from ISIS? What is the... I would say most probable. När de får se Facebook-sidan som ska tillhöra den kvinnliga IS-kontakten i Irak tycker de att den ser äkta ut. Hon uppges arbeta åt en nyhetsbyrå kopplad till IS. She seems real. If she is real, the guy from ISIS is real. If she is not real, the guy from ISIS is not real. But can I ask you, could you find out if it's real or not? If you go further with... We can fight it by going further. This can? is the answer. Yes. Yeah? I'm not sure that we're allowed to do it, but basically we can know if we will go further and deeper into this case. It would be very interesting to know. Säkerhetspolisens presstjänst tar emot ditt samtal så snart vi kan. Du kan även nå... Hemma i Sverige igen tar vi kontakt med Säpo. Och vi vill ju veta hur allvarligt är detta. Och har ni koll på vilka de här personerna är? Är det IS? Eller vilka är det? Men Säpo vill inte säga något om detta eller vilka möjligheter de har att kontrollera den här typen av kommunikation. Exactly, that's better. Great. Vi tar återigen kontakt med de israeliska forskarna på ICT. Har de kommit fram till något i sin analys? We can say that the entire structure looks genuine. The way that they're starting the recruitment through social network like Facebook, and then referring you to Telegram is something that always or most of the times happened with such organizations. It's definitely looks like ISIS, but not 100%. Det som skapar osäkerhet är att den irakiska kvinnan som Magnus Sandelin också hade kontakt med har tipsat om en webbsida till en konkurrerande organisation, talibanerna i Afghanistan. So this is a bit strange. It's not something that we expect from ISIS member to do. But it might still be because she was not so familiar with it or she didn't know exactly what is going on. But this puts a kind of a shadow of the fact that this is ISIS. Även om det inte går att vara helt säker på att det verkligen är IS som gett uppdrag att peka ut potentiella terrormål i Sverige, så anser han att man måste ta uppgifterna på allvar eftersom det är så här IS arbetar. Definitely should be taken seriously. It's not the first time, it's not the second time, and unfortunately it's not the last time that they are doing it. So for sure we need to take it seriously. Det är klart att det är ett problem för oss och liksom att vi vet att det förekommer och det är svårspanat naturligtvis. You know, if you tell me he's a good person, then
you haven't said anything that wasn't right. I wouldn't recommend him for anyone if I knew he was bad. De här rekryterarna är ju väldigt, väldigt duktiga på att pinpointa de personer som kanske inte har fått en plats i vårt samhälle, känner sig utanför och försöka erbjuda dem en plats i deras samhälle och visa att här finns du och här har du en plats och här ser vi dig och här bekräftar vi dig. Så, ja, de målar upp en varm och fin miljö. Sen har det ju visat sig att när man kommer dit ner så är det ju väldigt långt ifrån en varm och fin miljö. Och de rapporterna har vi fått hit hem också. Då. This is a story that Miranda and I did a couple of years back. I'm based in Bosnia, but I'm mainly focused on Central Asia and Azerbaijan. The world is global. Things are global today. Nothing happens only in your country. You know, corruption, wrongdoings, they cross borders so easily. Have you or did you have any connections yourself to an offshore company? Myself? Frågor som förr var nationella är idag globala. Multinationella företag som verkar i Sverige har sina huvudkontor i andra länder, skatteflykt och så vidare. Vi behöver komma åt sanningar i andra länder. You know, the best reporter is the reporter inside the country. They have the local knowledge, they know who to talk to, they know how to get records. And I think journalistic cooperation is even more important than ever. There's so many stories that we can be telling and we should be telling. Du som har frågor om kvällens program hittar reporterna i våra sociala medier. Hör av dig till dem. Vi är tillbaka nästa vecka. Tack för att ni tittade. Sveriges Television firar 60 år och Uppdrag Granskning har fyllt 15. I de här valstugorna vi nu ska besöka, där sätts demokratin på prov. Det är där politikerna möter folket på gatan. Och där ska den öppna debatten tas mot främlingsfientlighet, rasism och fördomar. Den här gången sätter vi ljuset på oss själva och några uppmärksammade avslöjanden från åren som gått. Ekonomichefen har missat att han har gjort fel, du har missat att han har gjort fel och revisionen har missat att han har gjort fel. Varför berättar du inte som det är att du har en stiftelse i Liechtenstein där du gömt en massa miljarder? Varför håller du på med? Du är ju inte välkommen här.